Avsnittet presenteras i samarbete med Advokatbyrån Ola Tingvall, specialist på brottmål. Ja, varsågod åklagaren. Då så, då Malik, får du också börja med att berätta hur du känner de andra i salen. Om det går bra så kan jag, om det går bra så vill jag helst gärna vilja berätta själv först och sen kan jag svara på dina frågor. Ja. Okej. Jag kan börja med den aktuella natten. Mellan 6 och 7 november. Det var en vanlig dag för mig, 6 november. Jag var ute med vänner, snurrade runt i Stockholm. Träffade lite olika personer och sånt. Och sen senare under kvällen, jag har inte någon tidsuppfattning vilken tid det här är och sånt. Så åker jag till Gubbängen för att träffa en vän. Vi är där med varandra en liten stund, vi bara chitchatar och sånt. Sen så åker jag därifrån till Södermalm och träffar en annan vän. Jag träffar han, jag var där med han en kort stund. Det var en vanlig dag, vi bara satt och vi rökte, pratade lite skit och sånt. Och sen så senare efter det så jag ville få tag på hash för att jag röker vardagligen. Så jag frågade han ifall han visste någon som har nu den aktuella tiden i närheten av Alvik. Då sa han till mig, ja, jag har en vän i SLB. Då sa han, okej, skicka mig adressen bara så åker jag dit och hämtar mitt hash som jag då skulle bruka. Så jag åker från Söder till SLB för att köpa hash. På vägen dit så kontaktade jag en annan vän och frågade ifall han vill ses och bara chilla och röka med mig. Men han kunde inte, så jag köper i alla fall det här till SLB och sedan åker jag till Alvik. Det är ett hotell som jag brukade vistas i rätt oftast, alltså under denna period. Jag åker tillbaka till Alvik, det hotellet. Och ja, jag var där och bara rökte och chillade bara. Och sen senare under natten så kom en annan vän förbi till det hotellet med den Audi-bilen. Och då frågade jag han ifall han kunde köra mig till macken fram och tillbaka. För jag behövde dricka och snacks för att ha till mig själv. Och så egentligen så ville han inte, men jag var lite tjatig och frågade dig, snälla bror, kör mig bara till macken fram och tillbaka. Till slut så accepterade han det och vi åkte till macken. Jag köpte det jag behövde. Åkte tillbaka till hotellet i Alvik. Och jag var där. Och när jag väl åkte till macken och tillbaka, då hade jag glömt min telefon i den Audi-bilen. Sen så var jag där och fortsatte under hela natten. Det är det jag har att berätta om 6 och 7 november. Och sen så vill jag bara berätta om denna Spanienresa som jag gjorde under den här perioden. Jag reste då till Spanien med flera andra vänner. Vi åkte dit på en semester. Jag träffade bland annat min ex-flickvän där nere i Spanien. Och sen jag skulle åka tillbaka till Sverige medan några andra skulle inte åka samtidigt som dem. Så jag fick uppgift att ta med mig denna Sky-telefonen. Så ja, jag gjorde det. Jag tog med mig denna luren och det är första gången jag någonsin brukade denna telefonen. Efter Spanien, alltså efter Spanienresan när jag skulle tillbaka till Sverige. Men när vi var på flyget på väg tillbaka till Sverige, då sa jag till min vän, jag bara, ta den här luren bara, jag har den du. Och sen hade han den. Och sen när vi landade i Sverige så var jag gripen i Landvetter flygplats i Göteborg. Så jag har inte använt den här Sky-telefonen någon gång under hela den här förberedelseperioden. Eller aktuella dag. Det är första gången jag någonsin använder den. Det är efter Spanien. Efter denna Spanienresa. Så det är det jag har att säga. Och jag har ett smeknamn. Mitt smeknamn är MM. Jag kallas inte för M. Jag vet inte vart ni har fått det härifrån. Att jag kallas för M. Och ja, Matla, det är ett område i Farsta. Morkomsbacken. Det är som ja, Rinkeby, byn. Så är Morkomsbacken, Matla. Så det är det jag har berättat. Tack. Då börjar vi från början igen då. Kan du berätta hur du känner de andra i salen? Jag kommer inte att svara på frågor om någon annan. Jag kommer bara prata om mig själv. Okej. Okay. Ja. Du kan inte svara på hur du känner, om du känner eller hur du i så fall känner någon annan här? Nej.
Okej. För utredningen har ju visat att du och Mikael Wiklund har umgåtts väldigt mycket tillsammans. Ni blev ju dömda tillsammans i det här målet som var aktuellt här tidigare i år också. Men du kan inte... Du vill inte ens säga att du känner honom eller hur du känner honom? Jag kommer bara föra min egna tal, ingen annans. Mm. Okej. Okay. Och målsäganden i det här målet, Abdul Halem, har du någon relation till honom? Jag kommer inte svara på någon annan, förutom mig själv. Sen så ska jag också fråga dig om det här påståendet då om att du är kopplad till en kriminell gruppering i södra Stockholm. Har du någonting som du vill berätta om det? Jag tillhör inga kriminella nätverk. Nej. Det gör du inte? Nej. Nej, okej. Okay. Jag umgås med samma vänner som jag lekt med i gården. Ingen kriminell nätverk. Nej. Mm, okej. Okay. Och vill du berätta någonting om det här med 23 och 23 ST? 23 ST, det är musikbolag. Det är en av mina favoritartister. Ja. Mm. Okej, okay. Är det Amin Aschberg som du syftar på då? Jag kommer inte svara på frågan om någon annan än mig själv. Okej. Okay. Du har ju själv skrivit brev och undertecknat det med 23. 23 i Farsta. Jag har, när jag spelade fotboll till exempel. Jag vann SM-guld och då hade jag skrivit 23 på tröjan under jag hade min matchtröja. Det är inget konstigt med det. Och det har att göra med Farsta? Är det ja, så? Det har att göra med Farsta. Ah. Jag har skrivit det sedan jag var 9 år gammal, så det är inget konstigt. Okej. Okay. Ja. Vi har ju sett de här bilderna också som jag då påstår att Amin Aschberg har skickat till både dig och till Mikael Wiklund när ni har suttit häktade. Och då får man ju en känsla av att ni liksom hör ihop, ni vars smeknamn står på de här tröjorna. Har du några tankar kring det? Kring vadå? Om ni hör ihop, ni vars namn står på de här tröjorna. Alltså på vilket sätt menar du? Ja, om ni hör ihop på något sätt då i så fall hur? Vilka menar du? Vilka siffror på? Ja, det var ju de här korta, du vet det här vykortet när det står 3MM och det var Mikko och det var Nanga och det var Ille och Jordan också. Hur kommer det sig att han skickar det till dig? Hur kommer det att han skickar vykortet när han skriver 3MM? Mm. Mm. Det är inlåt, han skriver 3MM. Och, ja, jag kan inte svara på vad någon annan har skickat, det är inte jag som har skickat de här bilderna. Nej, okej. Okay. Och under hösten där 2020 då, hur var din livssituation då? Under hösten 2020? Mm. Ja, som vanligt. Alltså jag tillbringade mycket tid med min flickvän, jag var med vänner. Alltså det var, ja. Mm. Och vad gör du på dagarna? Hade du ett jobb eller vad ägnar du dig åt? Ja, faktiskt. Under 2020 så hade jag ett jobb. Jag jobbade inne i stan på ett café. Jag kommer inte ihåg när jag slutade det jobbet. Jag slutade i alla fall det jobbet. Och ja, annars är jag inte mycket. Jag tränar. Ja, det var jag gör de dagarna. Tränar, umgås med vänner. Mm. Ja. Okej. Okay. Och hur såg situationen ut i Farsta då? Jag menar, i förhållande till den här konflikten som polisen har pratat om? Märkte du av någon konflikt ute i Farsta? Vilken specifik? Ja, jag tänkte det som jag frågat de andra om tidigare i förhör. Polisen har ju beskrivit det att det under liksom 2020 så var det en hög konfliktnivå i Farsta. Att det var många skjutningar. Vad är det för specifika skjutningar? Alltså det är ingenting. Min fråga är till dig om du har märkt av någonting om det här. Nej, ingenting jag har märkt av. Nej, okej. Okay. Och sen så var det de här smeknamnen. Du har ju redan svarat på det, tror jag. Du kallar dig själv för MM. Jag kallar alltså andra för MM. Mm. Det är mitt smeknamn, MM. Mm. Ja, M.M. Mm, just det. Det finns ju i förundersökningen brev som har tagits i beslag som du har skrivit när du satt häktad, eller när du har suttit häktad nu. Då. Ja. Ja, där du har undertecknat flera brev med bara M. Ja. Mm. Hur kommer det sig? Hur det kommer sig att det är mina initialer, alltså det är M. Det är inget konstigt, jag tror nog säkert alltså de flesta här inne har någonsin skrivit om, vad heter du, Åsa, om du, har du aldrig någonsin skrivit primecrime.se?
Nu är det åklagaren som ställer frågor till Malik. Ja, jag undertecknar. Det är jag som undertecknar. Mm. Ja. Så ibland så undertecknar du brev med M? Ja. Mm, okej. Okay. Och lilla pojken. Är det något en benämning som du känner igen? Nej. Har du någonsin hört att någon annan har kallat dig för lilla pojken eller lilla killen? Om jag har hört det så kommer jag inte svara på frågor om någon annan, bara om mig själv. Mm. Ja. Okej. Okay. För jag tänkte det här benämningen lilla killen, det verkar ju vara en person som heter Ossan Sarikaya som är kopplad till ett alias i det här anomärendet som har omnämnt dig som lilla killen eller lilla pojken i det ärendet. Känns det bekant för dig? Jag kommer inte svara på någon fråga om någon annan person. Nej, okej. Okay. Angående det här med M också ska jag fråga dig också. Det fanns ju en telefon som togs i beslag i den där bilen i Råcksta som hade ditt nummer inlagt som M. Hur kan det komma sig? Hur det kan komma sig? Mm. Är det från min telefon eller? Nej, det är inte från din telefon. Ja, jag kan inte svara på det. Nej. Och sen undrar jag också, din kompis Amin Aschberg, kallar han dig för M? Mm. Jag kan inte svara på vad någon annan har. Nej, eller inte, okay. Jag vet inte. Och sen ska jag fråga dig också liksom generellt angående kontakt med övriga här i målet. Hur ser den ut i vanliga fall? Alltså hur kommunicerar ni med varandra? Jag kan bara tala för mig själv. Jag kommunicerar via Snapchat, Instagram, WhatsApp, olika applikationer. Mm, okej. Okay. Och har du använt någon krypterad telefon under den här tidsperioden? Vilken tidsperiod? Nu i november, alltså under hösten då 2020. Nej, jag har inte använt någonting till telefon. Nej, okej. Okay. Har du vid något tillfälle brukat krypterade telefoner? Ja, det har jag. Mm, okej. Okay. Men inte då? Nej. Okay. Och sen har du beskrivit här vad du gjorde där under 6 november och 6-7 november. Då tänkte jag, det finns ju en PM här om att du har stoppats i en bil tillsammans med Mikael Wiklund och Amin Aschberg där under kvällen den 6 november tror jag att det var. Kan det stämma? Ja, jag kan svara för mig själv. Jag blev stannad då, ja. Mm. Okej, och vad var det för bil du satt i då? Det var en grå bil som hade gått. Ja, det var den bilen som gick sönder. Den hade gått sönder, den gick sönder sen. Mm, okej. Okay. Och då skulle du ha haft skyddsväst på dig. Ja. Stämmer det? Ja, mycket möjligt. Ja. Brukar du ha det? Man brukar ha det. Mm. Det kan hända, ja. Och varför har du det? Varför jag har det? Ja. Det är mode. För att det är mode? Ja. Mm, okej. Okay. Är det så att du har det för att det finns någon hotbild mot dig? Nej. Okej. Okay. Och sen så ska jag fråga dig också då angående uppkopplingar på din telefon då, som vi har hämtat in. Den här telefonen, det stämmer att det var din telefon, den här som jag har påstått att du har brukat under den här perioden. Vilken telefon? Vi får se vad numret är till den. Det är det som slutar på 9274. Ja, det är min. Ja, det är det. Ja. Mm, och då finns det en uppkoppling på den här telefonen nere i handen eller Haninge där vid typ ungefär 22:30 på kvällen. Har du någon minnesbild av vad du gjorde där? Nej, som sagt, det är som en vanlig dag. Jag åkte runt och snurrat. Mm. Det finns ett garage där på Arkens väg i handen. Har du varit där den här kvällen? Jag har inget minne av det nu. Du har inget minne av det? Nej, okej. Okay.
Och sen så kopplar du upp där i Farsta Hökarängen mellan 11 och midnatt ungefär. Och då kopplar jag även Mikael Wiklund upp mot samma master. Och då undrar, har ni varit tillsammans under den tidperioden? Jag svarar bara på frågor om mig själv. Om min telefon har kopplat upp där så har jag befunnit mig där. Ja. Och sen är ju din sista mastuppkoppling den här kvällen 01.20. Och då är det där på Årstabron som du berättade att du var inne i stan eller på Södermalm, tror jag att du sa att du var. Ja. Ja, och då undrar jag, vad är det som händer efter det? Är det då du åker ut till Alvik? Nej, jag åker till Hässelby. Ja, okej. Jag åker till Hässelby för att hämta mitt röka, ja. Okej. Och vilken tid ungefär är du i Alvik sen då? Det var någon gång i den natten. Jag har ingen tidsuppfattning. Det här är 3 år sedan. Alltså. Mm. Och vem är det som kommer med den här Audi-bilen då? Ja, jag kommer inte. Jag vill inte nämna några namn. Mm. Jag tänkte, är det Miranda som har kört den här bilen under natten? Enligt hennes egna uppgifter. Är det den Audi-bilen du menar? Ja, det är den Audi-bilen jag menar. Ja, okej. Okay. Och hon har ju inte beskrivit att hon har varit ut vid något hotell i Alvik. Hur kan det komma sig? Hon har ju beskrivit att de åkte runt. Mm. Hon har inte så bra minne av den här aktuella natten. De åkte runt fram och tillbaka, de har ätit och sådana här grejer. Så det, jag vet inte. Kan du fråga henne? Okej. Okay. Och sen, ska vi se, du har ju en del kontakt med Aswahan där över Snapchat under den här kvällen och natten. Hur kommer det sig? Alltså, det är inget konstigt. Om du kollar säkert dagen innan så har vi säkert kontakt. Vi har var daglig kontakt med varandra. Mm. Och sen grips ju de andra här i salen i Råcksta där vid 7 på morgonen ungefär. Och du undrar, har du varit på plats där ute i Råcksta? Nej, jag har inte varit på platsen i Råcksta. Och vad känner du till om det som hände i Råcksta? När får du reda på det? Och hur? När jag får reda på? Vad som hände i Råcksta? Jag har ingen kommentar på den frågan. Okej. Okay. Hur får du reda på vad som har hänt där? Jag har ingen kommentar på den frågan. Okej, okay, varför vill du inte berätta det? Jag har inte varit där och jag har ingenting med saken att göra, så jag vill inte svara på den frågan. Okej. Och i Råcksta så tas ju den här vita golfen och de här vapnen i beslag. Vad känner du till om det? Jag känner dem om den här vita golfen eller de här vapnen. Mm. Har du hanterat den här bilen på något sätt? Aldrig tidigare, aldrig hanterat. Har du hanterat de här vapnen? Nej, jag har inte hanterat de här vapnen. Har du kört den här bilen? Nej, jag kan inte köra bil. Mm, och sen så vet vi att din telefon hittas ju där i Audin, men då menar du att den har legat där sedan kvällen innan då, när du satt i Audin? Under natten, när jag skulle till macken. Mm. Jag skulle till macken. Då jag glömde den, jag skulle tillbaka till hotellet i Audin. Mm. Och det här är ju en ny uppgift som du lämnar här i salen om att du skulle ha glömt telefonen då under natten där i Alvik. Hur kommer det sig att du inte har berättat det tidigare för polisen? Jag trodde helt ärligt inte jag skulle bli åtalad, det var därför. Du trodde inte du skulle bli åtalad? Nej. Okay. Jag vet att jag inte har brukat den här telefonen innan. Jag har inte befunnit mig på platsen, jag har inte kört någon bil, jag kan inte köra bil. Så det vore konstigt om jag skulle gå och sätta mig i en bil och helt plötsligt gå något sånt här när jag inte ens kan köra bil. Mm. Ja. Sen är det här Skype-pinnet då, I9. Och du, som jag förstod dig då, så är det du som har brukat den, men efter den 29 november då? Eller 28? Jag har loggat in på den från en vän. Ja, mm. Ja. Och vad har du använt den till då? Det är inte relevant i det här, alltså jag vill inte kommentera det. Ja, fast min uppfattning är att det är väldigt relevant. Är det du som, har du skrivit några av de här chattarna som jag har gått igenom? Vilka chattar? Vilka specifika chattar? Mm.
Vi kan ju titta på de aktuella chattarna. Primecrime.se. Det finns ju en chatt här med det här X4-kontot. Okej. Som sträcker sig under en väldigt lång tidsperiod. Och den börjar ju här då den 9 november. Så är det första gången som man har kontakt då med det här. Jaha, nej, jag har inte skrivit, som jag har berättat tidigare, första gången jag någonsin använde den här luren så är det 27 november. Mm, precis, men den här chatten med X4, den fortsätter ju efter, även efter den 27 november. Är det du som har skrivit de chattarna då med X4? Ja, vissa chattar har Vissa chattar har du skrivit, ja. Okej. Okay. Nu ska vi se. Här finns ju en chatt då från den 29 november där det står: tack bror, det var i somras han försökte goa oss. Mina yngre kidnappade han och bror och ristade in tatuering på honom. Skulle åklagaren kunna hänvisa till någon sida? Ja, det är på sidan 55. I protokollbilaga 2? Precis, protokollbilaga 2. Är det du som har skrivit det? Nej. Jag tror inte, nej, det är inte jag som har skrivit det. Jag har 29 november. Jag minns inte om jag fortfarande var i Göteborg. Mm. Eller inte, jag kommer inte ihåg. Ska vi vända till nästa sida då? Så har vi en chatt från den 13 december. Så pratar man med X4 här om Fagersjö mittemot hans morsa. Och hans bröder har samma i lägenhet och port. Och så fortsätter det här med att vi har låst hela Farsta, skyttar i varje område. Är det du som har skrivit den här chatten? Nej, det är inte jag som har skrivit den här. Okay. Här kommer det då på sidan 58. Mackla, är det Juniors vän? Vi träffades i fredags. Så står det MM och Farsta. Är det du som har skrivit det? Nej, jag har inget minne av det. Det verkar inte som att det är jag som skriver det. Det är inte du, okej. Okay. Nej. Frågade, alltså det... Så när vi den 15 december, är det upp sidan 60. Skickas det bild på ett vapen här och så skriver man att bror har dröjt, rekat vägar, flyttat på grejer, klart nu. Nu måste jag bara få bryta in här, för nu är vi inne och tassar lite på precis det som vi pratade om tidigare med senare chattar som åklagaren menar att man inte kan utesluta att det ska dyka upp förundersökning. Är det här någonting som man lika bort sig misstänkt för i samband med de här chattarna? För i så fall så kanske man ska sköta det här i den ordningen som är liksom lämplig för det i så fall. Istället för att han ska svara på frågor nu om chattar som uppenbarligen då kan vara inne. Det här är ju relevant för om han har brukat det här Skype-pinnet. Jo, jag förstår det, men åklagaren ställer frågor nu som indikerar att Malika Butcher då förutsatt att han skulle vara brukare av telefonen har begått andra brott än de som åklagaren har delat honom misstanke om. Och det finns ändå en oskuldspresumtion. Jag tycker att om det nu är så att åklagaren misstänker Malika Butcher för andra brott så får vi ta det i den ordningen i så fall att man får... Jag misstänker inte Malika Butcher för något annat brott i samband med den här chatten. Som jag ställer frågor om. Men får åklagaren problematiken eller? För jag måste ju avråda min klient från att svara på frågor som skulle kunna så att säga, vara inkriminerande. De chattarna som jag pratade om tidigare är chattar senare som inte finns med i det här förundersökningsmaterialet. Ja, men det här är en chatt där användaren skickar en bild på ett vapen. Men om, än så länge verkar ju Malik använda sig av rätten att SSL, han verkar inte vilja svara eller känna igen de där frågorna, men frågorna ska han har svarat på alla frågor hittills om det som använder. Ja, han har ju svarat nej. Ja, exakt. Ja. Jo, absolut. Mm. Men när det dyker upp den här typen av chatter tycker jag att jag måste ingripa. Nu ska vi se, hur långt kommer åklagarna fortsätta och vad är det för typ av chattar vi kommer ställa frågor kring? Ja, nej, det är inte så många chattar kvar här senare, av senare datum. Det är ju något här då. Det här kanske Malik då kommer säga att han har
om jag får ställa frågan om sidan 62. Det kan vara bra att veta hur länge ska vi, eller vilka sidor ska vi prata om? Ja, det är 62-63, sen är det slut. Okej. Okay. Joel Apertz, några synpunkter på att vi ställer frågor rörande sid 62 och sid 63 chattar? Har de inte själv framför mig just nu? Ja, nej, alltså jag, i det här läget, så jag tycker med tanke på det som har framkommit här nu om senare chattar och så vidare, så Marika Borts får välja själv såklart om han vill svara på frågor om de här chattarna eller inte. Men min rekommendation är att han inte ska göra det så länge det framställs på det här sättet. Okej, okay, men det... Men jag kommer inte protestera mot att frågan ställs. Nej. Nej. Då får frågan ställas. Det här är ju en chatt där det står då, nu på sidan 62. Blev släppt nu, bror. De tog knivarna från oss, höll förhör och släpptes. Vi väntar 5-10 minuter, sen hämtar vi. Ja, bror. Är det du som har skrivit det här? Jag har ingen kommentar på den frågan. Du har ingen kommentar. Nej, okej. Okay. För det här är ju samma dag då som du blev stoppad och kontrollerad med en kniv på dig. Vart jag själv som blev stoppad? Och delgiven misstanke om bara jag, brott mot knivlagen. Var det bara jag som blev stoppad då? Eller... I vart fall du var nog tillsammans med flera. Okay. Mm. Men det är inte du som har skrivit den här, eller du vill inte svara? Nej, okej. Okay. Och sen så den sista här som jag tänkte fråga om är den här skärmdumpen här på ett Facebook-konto som tillhör en Sattar Halem. Det är på sidan 63. Är det någonting du känner igen? Jag har ingen kommentar på det. Nej. Och när du pratar om A i de här chattarna, vem är det? Som sagt, jag kommer bara svara på frågor som gäller mig igenom. Mm. Kan det vara så att A är Abdul Halem? Som jag precis sa, jag kommer bara svara på frågor gällande mig, ingen annan. Mm, just det. Då ska vi gå tillbaka till den här chatten då, från den 9 november som är egentligen är den som är i huvudsak relevant i det här målet, påstår jag. Och den börjar ju då på sidan 45. Den här chatten, och då är det ju en chatt som inleds här den här dagen. Det här är det första meddelandet som ni skickar då till det här X4-kontot. Och strax innan den här chatten påbörjas så har ju det här X4-kontot mottagit det här Skype-pinnet från ett annat, alltså INIs användarnamn från ett annat pin, och den användaren kallar då INI för lilla pojken. Och sen så påbörjas den här konversationen då mellan det som jag påstår är dig och X4. Har du några tankar kring det, varför man har skickat det här Skype-pinnet INI och skriver att det är lilla pojkens Skype? Nej, jag har inga tankar kring det. Är det du som är lilla pojken? Nej. Sen kommer ju då den här chatten som inleds med att Tjobro, det är jag M. Är det du som har skrivit det här? Nej, det är inte jag som har skrivit det här. Och som sagt, jag kan inte svara på de här chattarna eftersom det är inte jag som har skrivit dem. Jag vill inte svara för, eftersom det kan vara besvärande för andra eller annan person, så jag kommer inte svara på någon fråga om de här chattarna förrän den 27 november. Okej. Ja. Men det framgår ju av den här chatten att den som har skrivit, som jag påstår är du, ska ha sprungit iväg från platsen. Och sen beskrivs ju de vapen och de som har liksom blivit gripna på platsen. Och sen senare i den här chatten så skriver ju den här då användaren som jag påstår är du att nu ska vi se. Just nu är jag på sidan 46 här. Just nu är det så ostabilt så vi åker med dem i några dagar, kommer tillbaks, fixar ny lägenhet och fixar det som behövs, så kör vi över dem.
Ja, förlåt, det börjar egentligen på sidan 45 där man först skriver att bror kommer ta med ungarna till Marbella i veckan. Ja, och det... Sen gör ju du en resa till Marbella, det stämmer. Ja, jag gör en resa till Marbella. Jag, alltså, det är inte jag som har skrivit de här chattarna. Nej. Alltså, det... Men den som kallar sig M ska åka till Marbella och... Vi stämmer ju väl överens, menar jag, med den resa som du senare gör till Marbella. Ja, det stämmer. Mm. Och sen så har vi en chatt till här på sidan 47 där det står, det är jag, bror, Mikkos vän Mackla. Känns det bekant? Nej. Mikkos vän Mackla, vem är det? Jag kommer inte svara på några frågor om någon annan än mig själv. Mm. Det är uppenbart, menar jag, när man sen beskriver då vad som har hänt så beskriver man det på samma sätt som man gjorde till X4. Alltså att M och Mackla är samma person, menar jag. Är det du som är M och Mackla? Nej, det är inte jag som är M och Mackla. Sen på sidan 47 här så står det också här att de förlorade 3 shooters idag. Att de har blivit häktade för mordet på S. Och sen ska det vara tillslag i något hotell där O brukar vara. Vem är O? Som sagt, jag kommer inte svara på frågor om någon annan än mig själv. Mm. Här har jag en fråga också. Det här är ju då innan det att Malik säger att han har brukat det här. Så då kanske jag kan ställa de frågorna i alla fall. Det är på sidan 51. Så är det ytterligare då en chatt som också är mellan I9 och X4. Så står det om det här att man har ett garage i Haninge om man behöver ställa någon bil säkert. Och så skickas det en adress här, Arkensväg 28. Är det någon adress som du känner igen? Jag kan inte svara på de här frågorna angående den här chatten, för det är inte jag som har skrivit de här chattarna. Nej, jag tänkte just den här adressen, Arkens väg. Är det någonting som du känner igen? Jag har inte kommentar på den frågan. Okej. Okay. Du har ju, det finns en Snapchat-konversation mellan dig och Mikael Wiklund ju, från din telefon. Okay. Och då har adressen Arkens väg 26 skickats mellan er. Så du undrar igen om du känner igen den här adressen. Är det jag som skickat den adressen? Vi ska se. Det här. Det är Mikael Wiklund som har skickat den här adressen till dig. Det är på sidan 94. Ja, som sagt, jag kan inte svara på något som inte jag har skickat. Nej. Då tänkte jag generellt bara, ska jag passa på att fråga dig på en gång, den här konversationen som finns här på Snapchat mellan dig och Mikael Wiklund, så skickar ni i princip bara liksom telefonnummer eller vad som ser ut att vara koder eller adresser till varandra då. Hur kommer det sig? Ja, jag kan inte svara på den frågan, det är inte relevant. Jag fattar inte. Med det här. Nej. Sen kommer vi till den här då resan som ni gör då till Malaga eller Marbella. Och när ni kommer tillbaka sen då så du beskrev ju själv att du lämnar den här telefonen då till någon vän som jag förstod det.
när du berättade fritt. Ja. Om vi börjar med hur du får den här telefonen. Vem är du får telefonen av? Jag vill svara på den frågan. Okej. Okay. Ja. Är det någon av dem du har rest med? Tillbaka eller dit? Eller... Ja, du har ju bokat den här resan. Är det du som bokar resan? Alltså, vad jag har för mig under den här perioden så var det bara jag som hade det här Swedbank, bankkort och banknummer. Så jag vet inte. För i alla fall, den här resan är ju bokad gemensamt för fyra personer. Och det är ju du då, den här Anwar, Hasnain, Akash och sen så är det Alexander Jara och så Amin Aschberg. Och din adress är uppgiven som adress liksom för samtliga den här bokningen. Så det framstår ju som att det är du som liksom har utfört den här bokningen. Kan det stämma? Är det alltså bokningen till Spanien eller tillbaka till Sverige? Ja, nu är det nog till Spanien. Är det du som har gjort den bokningen för er fyra? Alltså jag har inget minne, men det kan ha varit så att den har bokats genom min telefon. Okay. Men det stämmer att ni har rest tillsammans, ni fyra? Jag har rest tillsammans med flera andra personer i Spanien. Okej. Okay. Och då, vad menas, är det av någon av dem som du reser med som du får telefonen? Nej, det är inte någon av dem. Nej, okej. Okay. Och vem är du får telefonen av då? Det vill jag inte kommentera. Men är det någon du har träffat nere i Spanien då, är det? Det vill jag inte kommentera. Okej. Okay. För i vart fall när ni kommer hem då, så skriver ju då vad jag antar är Peke här på sidan 53, alltså Amin Aschberg. Att Malik blev tagen på flygplatsen i Göteborg och att det är hans vän som skriver nu. Och så skriver han också att han inte har någon bild på Omid men ska försöka lösa det. Är det Omid som är den här O? Jag kan inte svara på något som inte jag har skrivit. Mm. Och så står det A, bror, exakt. Han bad mig ta hand om allt medan han är borta. Vad är det som Peke ska ta hand om medan du är borta? Och då medan du är borta? Ja, han skriver ju här då, Peke, att Malik blev tagen på flygplatsen i Göteborg. Och att det är hans vän som skriver nu. Och sen så skriver han, ja bror, exakt. Han bad mig ta hand om allt medan han är borta. Jag tolkar det som att du har bett honom ta hand om allt medan du är borta. Och frågan är då, vad är det som Peke ska ta hand om när du är borta? Jag kan inte svara på något som inte jag har skrivit. Mm. Och sen så skriver han här också då, det är mina bröder, alla som sitter just nu. Så jag vet inte vad just du och M har pratat om. Men jag kommer hjälpa med allt som behövs. Här låter det ju som att Peke kallar dig för M. Nej, han skriver ju uppenbart klart och tydligt Malik tidigare och M under. Det är två helt olika personer. Mm. Jag läser det här ju som att det är samma person. Nej, det är inte jag. Det är inte du? Nej. Okej, bror. Han sitter för grovt vapenbrott men han kommer släppas. Sen skriver han senare här också att man har en guss på dem. Vad betyder det? Jag kan inte svara på vad någon annan har skrivit. Sen skriver han i nästa chatt här till ett annat konto. Nu är det X4 igen här då. Att bror Malik torskade på flygplatsen igår. Han var efterlyst. Han skulle skriva till dig för att hålla igång dinglegrejerna. Och så skriver han under med Peke här. Och sen så skriver han var lyst för hans lurar var kvar i bilen som grabbarna torskade med, du vet. Är det... telefonen i Rocks där man pratar om här då? Ja, det är väl, det är väl mycket möjligt. Min telefon var kvar i bilen. Ja. Mm. På nästa sida så står det att man torskade igår på flygplatsen. Han ger mig Skyen innan. Ja. Han glömde sina lurar i den här bilen i Rocksta så han blev häktad ett tag. Men de har inga konkreta bevis för honom mot för grovt vapenbrott. Är det här ärendet då man syftar på?
Ja, som jag sa innan, jag har gett en Sky-telefon till en vän på flygplatsen. Och som han skriver här, Prime han glömde Prime.se. Sin lur i bilen. Mm. Men när man läser de här chattarna får man intrycket om att du har full verksamhet på den här Sky-telefonen och att PK ska liksom hålla igång den då. Det är därför han har fått telefonen då när du blev gripen. Stämmer det? Nej, det stämmer inte. För du pratar ju nu som att du precis har fått den här Sky-telefonen. Ja. Och det är ju inte den uppfattningen man får när man läser de här chattarna, menar jag. Ja, då har vi två helt olika uppfattningar. Mm. Ja. Han skriver klart och tydligt att han glömde sin lur i bilen. Ja, nej, det jag syftade på var att det låter som att du har liksom en verksamhet igång med hjälp av den här Sky-telefonen. Och det stämmer ju inte med att du precis skulle ha fått den, det var så jag menar. Det stämmer ju precis. Alltså det, vi har helt olika uppfattningar. Mm. Sen hade vi några fler punkter angående brukandet av det här. Det finns jag bara ska ställa några frågor till dem också. Och den 11 november så skickas det då den här adressen Sankt Eriksgatan 115 i en chatt. Nu är jag på sidan 104 i den här brukaranalysen. Är det du som har skrivit det? Är det du som har skickat den här adressen? Jag har inget minne av det. Nej, för det här är ju innan det att du säger att du har liksom tillgång till den här Sky-telefonen. Ja. Den här adressen på Sankt Eriksgatan 115, är det en adress som du känner till? Ja, det är. Mm. Har du bott där? Ja, jag har bott där. Mm. Hur mycket då? Ja. Till och från, jag har bott på olika adresser under den här perioden. Samma, alltså i samma chatt här så introducerar sig den här användaren, menar jag, som M. Högst upp där på sidan, fortfarande på sidan 104. Hur skriver man M? På vilket sätt menar åklagaren att det är en introduktion, bara så att vi förstår? Ja, nej, att det är första, att man skriver M. Brukar man skriva så i chatten, menar att man skriver... Att man introducerar sig då. Jag kan ställa en fråga istället. Ja, du får gärna ställa en fråga, men bara så vi förstår vad du ja, det är så jag menar. Innebörden av frågan. Ja, det är så jag menar. Okay. Ja. Mm. Är det du som har skrivit det? Nej. Nej. Och hur kan det komma sig att man skickar den här adressen då, där som är ju din... Som du själv säger, bostadsadress då, i den här chatten. Ja, inte vet jag. Jag har väl haft vänner som har varit där flera gånger. Och som du själv har tagit fram så har vi bott på Elite Palace med flera andra. Till exempel under New York. Alltså menar du att jag har varit helt själv på hotellet eller? Nej, min fråga var om du hade någon förklaring till det, och det, nu har du ju förklarat, så jag har fått svar på min fråga. Ja. Alltså den 14 november då, så skriver ni här att han är på Söder och samtidigt så tas det ut pengar på ditt kort på Södermalm. Är det du som har brukat den här telefonen vid det tillfället? Nej, det är inte jag som har brukat den här telefonen vid det tillfället. Och, alltså det är inte samtidigt. Även fast det inte jag som har brukat luren så är det... Ja, nej, det är inte exakt samma tid. Det är det inte. Alltså det är inte blivit. Mm. Det är mycket sånt här som har kommit upp under den här förundersökningen. Han skriver att han är på Söder. Brukaren skriver att han är på Söder 15.40. Och så har jag tagit ut pengar på mitt konto, alltså 2 timmar innan. Inte, lite mer än 13.30 har jag tagit ut pengar. Ja. Det är alltså... Ja, jag gick igenom det här med klockslagen också tidigare. Nej, men min inte, fråga var om det var du som har skrivit det. Jag har inte hört att gå igenom det här med klockslagen innan. Det är inte jag i alla fall som har skrivit det. Mm.
Just det. Sen var det på sidan 108, det var introduceras det här som Vikings friend. Känner du någon som heter Viking? Jag kommer inte svara på frågor om någon annan än mig själv. Och sen så var det de här ljudfilerna också som ju har skickats. Nu så uppfattade jag det som att vi spelade ju inte upp dem tidigare för att din försvarare sa att det kanske inte var nödvändigt. Men du har väl lyssnat på dem tidigare, vet jag, under förhör. Ja, det är jag. Det är, jag, det är du som pratar på dem. Ja, okej. Okay. Så de är det du som har skrivit i alla fall, eller skickat i alla fall? Ja, det är jag som har skickat. Mm, okej. Okay. Och sen så var det här med resan till Brattforsgatan också som vi påstår. Stämmer det? Nu är vi på sidan 112 här. Vad är det för resa och vad är det som har skickat? Ja, det är den 3 februari då. Så skickas en ljudfil från ett annat PIN då, där man frågar ska jag hem till dig eller om man ska hem i Farsta strand eller om man ska hem till din privata lya. Och sen så mottas ytterligare en ljudfil där det här Skype-pinnet då beskriver hur man kör från Globenrondellen, svänger av i Nynäsvägen, genom en rondell och sen genom en rondell till. Och sen säger till mottagaren att man ska vara redo att gå ner när han kör genom andra rondellen. Då har den här analytiken skrivit att det här beskriver liksom en möjlig färdväg hem till din adress på Brattforsgatan. Kan det stämma? Vad är frågan? Frågan är om du har mottagit det här ljudmeddelandet och att det handlar om att man ska köra hem till dig helt enkelt. Är det ingen som har skickat det här? Eller nej, det har fått det till sig. Jag kan inte svara på vad någon annan har skrivit. Mm, okay. Eller skickat ljudmeddelandet. Men om jag förstår dig rätt då, så har du vid några tillfällen brukat det här in i kontot men bara efter den här resan då till Marbella. Ja. Mm. Ska det vara några ytterligare frågor? Det var någon fråga från det som de här telefonerna som har tagits i beslag. Och det var först den här telefonen då som påträffades i Audin. Där finns det en chatt med någon okänd person på Snapchat under natten. Där du frågar om man känner någon i Råcksta. Är det någonting som du känner igen och vill berätta något om? Nej, jag har inget minne av det. Du har ingen minne av det? Nej. Okej. Okay. Och sen är det den här telefonen då som inte har tagits i beslag från dig, men den har tagits i beslag från Laurin och Nanga. Där den här brukaranalysen visade på att bland annat du hade brukat den där telefonen. Att den skulle ha brukats av både dig, nu ska vi se, Amin Aschberg och den här Akash Anwar Hasnain. Vet du vilken telefon jag syftar på? Ja, jag vet vilken telefon. Mm. Stämmer det att du delvis har brukat den här telefonen? Ja, det stämmer att jag har loggat in på Instagram på den och skrivit vissa meddelanden. Men det är inte min telefon, det är en vänsterlur som jag har. Jag har lånat, alltså när jag har varit med honom så jag har lånat den. Mm, du har använt den ibland? Ja. Ja. Och det verkar som att den här telefonen har varit med när ni var i Spanien, stämmer det? Ja. Mm. Och det här Instagram-kontot MM23, är det ditt? Ja, M.M23 är mitt Instagram-konto. Ja. Mm. I den här telefonen så finns det en kontakt som var inlagd med Abdul Halems nummer. Känner du till någonting om det? Nej. Och på morgonen där den 7 november så verkar det som att du har använt den här telefonen. Jag vill bara klargöra en sak. Du vet om jag till exempel inloggat på Instagram på min telefon och en annans telefon. Flera olika telefoner. Om jag använder den och jag är i någon helt annanstans, och denna, vi ser nu i Stockholm och andra luren i Göteborg, så kommer det fortfarande att komma upp meddelande. Jag har inte använt den här morgonen, men jag har varit inloggad på Instagram från en annan telefon. Men då får ändå andra personer de här meddelandena, bara så du vet. Ja, du menar att du inte har varit inloggad på den telefonen, men du har skickat meddelanden på Instagram? Ja, det är jag som har skickat de här meddelanden på Instagram. Men, det men inte från den telefonen? Nej.
Och det skrivs bland annat att man ska skicka nummer och det är akut. Primecrime.se. På morgonen där, vad är det som är akut? Jag vet inte, jag har inget minne av det. Det stod någonting, det var någonting, det gäller din bror eller något sånt stod det under. Mm. Om jag minns rätt. Okej. Okay. Så jag har inget minne av det. Någonting om någon persons bror gällde det. Och sen verkar det som att du och Amin Aschberg främst använder den här telefonen då, tills du grips där på Landvetter. Och sen så släpps ju du där från arresten sent på kvällen den 28 november. Och dagen efter så skickas det ett meddelande till den här telefonen som finns på sidan 215 i protokollbilaga 3. Och där står det då att Tjobror blev släppt och så undertecknat med M. Är det du som har skrivit det meddelandet? Ja, det är jag som har skrivit det meddelandet. Mm, okej. Okay. Och här kallar du igen för M. Mina initialer. Alltså, snälla, jag har 100 brev och vykort från häktet där folk skriver. Alltså, vi ser att en människa till exempel heter Simon, så skriver en person en snedstreck S. Om en person till exempel heter Bobby så skriver en snedstreck B. Alltså, det är inget, alltså, det är inget konstigt. Mm, okej. Okay. Då har jag inga fler frågor till Malik. Tack. Tack, advokat Arch. Mm, ja, tack. Jag har bara några stycken frågor av kontrollkaraktär här. Du berättade att du åker till Spanien tillsammans med flera personer. Mm. Är det fler än de som finns med på din bokning? Ja, det är fler än de som finns med på din bokning. Okay. Och alla reser inte hem samtidigt, är det rätt uppfattat? Mm. Nej, alla reser inte hem samtidigt. Okay. Och du har fått telefonen från någon som inte är med på hemresan, ja, men någon som är med på ditresan. Är det rätt uppfattat? Ja, det är rätt uppfattat. Okay. Sen har du pratat här om smeknamn. Och det framgår här att det är någon som använder den här telefonen som kallar sig för M. Ja. Och du vill inte svara på frågan om andra, men vet du vem det kan vara? Ja, jag vet vem det kan vara. Du vet vem det kan vara. Ja. Okay. Sen framgår det också här att den som använder den här telefonen kallar sig för Avon eller Avon. Är det ett smeknamn som du har gått under eller som du har använt? Aldrig tidigare. Nej, okay. Vet du vem det kan vara som kallar sig för Avon? Ja. Det framkommer även i de chattarna som jag har fått del av nu, så framkommer även att motparter kallar I9-kontot för Avon. Är det ett smeknamn för den personen? Ja. Okay. Sen berättar du här att du fick frågor här om bilen och om du hade kört den. Och så sa jag kan inte köra bilen. Menar du att du kan inte framföra en bil? Nej, är det rätt? Jag kan inte köra bil. Jag kan inte framföra en bil. Det har framkommit här att ni blir kontrollerade rätt ofta i din umgängeskrets av polisen. Nej. Har du någonsin blivit kontrollerad när du suttit på förarplatsen i en bil? Nej, aldrig tidigare. Aldrig någonsin. Ingen olovlig körning? Ingen olovlig körning. Ingen vanlig poliskontroll där du har suttit på bakom ratten? Nej, aldrig. Nej. Hur hade det gått om du skulle försöka? Alltså, jag kan inte köra bil. Alltså, det är helt meningslöst att jag ska sätta mig i bilen. Du kan helt enkelt. Jag kan inte köra bilen. Nej. Och sen sista frågeställningen. Här är hotellet på Sankt Eriksgatan 115 där du har bott. Ja. Förstod jag det rätt att det är flera stycken som har bott där? Ja, jag förstod mig rätt. Det är flera personer som har bott där. Alltså, det framgår till och med i bokningar att vi har bokat den med flera andra personer när vi till exempel ska. Alltså, det är flera gånger. Okej. Okay. Ja. Mm. Ja, då har inte jag några frågor. Någon annan som har någon fråga? Nej, tack. Det var en sak som jag kunde fråga Malik om här bara. Och det var ju det här andra pinnet som också varit aktuellt, det DZ-pinnet. I kontaktboken till det så framgår det att man har liksom användarnamnet Lucky Louisiano. Är det ett namn som du känner igen? Alltså jag förstår inte, alltså vad är syftet med den här frågan? Att DZ har ett användarnamn? Ja, men jag undrar om du känner igen det här namnet, Lucky Louisiano. Är det för att du påstår att jag var brukare av DZ också, eller? Nej, jag undrar om du känner igen det. Ja, jag tror nog alla är Lucky Luciano, ja. Mm. Är det ett namn som du har använt dig av? Ja, nej, jag har inte använt mig av det namnet, men jag har haft en iPhone där jag har haft ID:n. Ah. Lucky Luciano. Alltså, det är inget namn jag använder mig av. Hur kommer det att du har haft det i telefonen då? Vadå? Hur kommer det sig att du har haft det namnet som användarnamn i din telefon? Det kommer sig att jag har lagt, jag har bara använt, jag har bara tagit det. Det är vanligt lagt i könet, jag har bara skrivit in det.
primecrime.se. Ja, då har jag inga fler frågor. Ja, då kan vi avsluta föröret och